Det blev en strålande final det här, fylld av omväxling och tempo, mål och målsituationer, rörlighet och teknik. Västerås i vitt och grönt, Vetlanda i helgult. Och det är västeråsarna som anfaller, som skedde mycket ofta i första halvlek. Herr Karlsson görs ner efter 10 minuters spel och det blir straffslag för sportklubben VSK. Ola Johansson ska skjuta straffen mot Pontus Sundelius. Det betyder 1-0. Medan Vetlanda försökte anfalla på enstaka mannar, långbollar eller solåkningar, så samspelade västeråsarna glänsande på det här viset exempelvis. Ola Johansson till Per Karlsson. Och han skjuter och får fullträff och vi har 3-1 för VSK. Förutom de fyra från Edsbyn finns det två hälsingar i Västerås till. Två från Ljusdal nämligen. Tommy Nilsson är den ene. Och det är han som klipper in 6-3 på hörnan här. Just före slutet gör den andra VSK-spelaren från Ljusdal mål också. Stefan Lillis Jonsson. Högklassigt. Loss, gör allting själv. 7-3 som blir slutresultat. Alla Helsingespelarna, alla sex i VSK, har gjort mål därmed. Och Västerås borttar sitt 10:e SM, det första på 16 år. Ett strålande, homogent VSK ger Vetlanda dess andra tunga finalnederlag i följd. Men i Västerås är det bara segerglädje förstås.